Det är jag som är professor Rock. Idag ska jag visa ett experiment som jag kallar för ljuslågan. Och det passar ju bra så här i adventstider. Till experimentet så behövs ett värmeljus och en tändare. Så behöver man en tång och en penna och koppartråd. Nu ska jag ta loss en bit koppartråd. Så här, som jag då klipper loss med tången. Och sen så ska jag snurra den runt pennan. Ungefär så. Och nu ska jag hålla den här koppartrådsspiralen över lågan så ska vi se vad som händer. Där slocknade den. Häftigt, va? Så här fungerar det. För att någonting ska brinna så behövs det tre saker. Dels så behövs det någonting som kan brinna. I det här fallet stearin. Sen behövs det syre som finns här i luften. Och sen behövs det värme. Nu när jag släckte lågan. Jag tog inte bort syret. Det finns ju kvar här i luften. Jag tog inte heller bort stearinet. Utan det jag gjorde med hjälp av koppartråden, det var att jag ledde bort värmen. Tog bort värmen. Och då slocknade ljuset. Glöm inte att släcka ljusen innan du går hemifrån. Det var allt för denna gången och glöm inte att Ennio är rock.